Här rockar fyraåriga Noel sockorna för fullt. Över hela landet går barn som vuxna omkring idag i olika strumpor för att hylla olikheter och stå upp för alla med Down-syndrom. I Träslövs läge utanför Varberg har familjen Glassell Hägg alla klätt sig i olika strumpor för att hylla minstingen Noel. Förutom att rocka sockorna idag på dagis kommer Noel även att fira i helgen när det är ett rocka sockorna kalas på Världskulturmuseet i Göteborg. Men i väntan på det får han rocka på hemmaplan. Och det lär han göra eftersom han just lärt sig att gå och springa. Det finns en anledning att den internationella Down-syndromdagen firas just idag den 21 mars. Det är av den enkla anledningen att de flesta personerna med Down-syndrom har tre exemplar av kromosom nummer 21.